Har du en äldre hund? Med en stigande ålder medföljer ibland en del krämpor och därför är det viktigt att försöka förebygga problem så tidigt som möjligt. Tollaren Svea är den äldsta hunden på Vetsos kontor och hon har en lång erfarenhet av att testa produkter och utvärdera dem. I den här videon har hon samlat sina favoritprodukter som hon rekommenderar för andra seniorhundar. Först ut är den ortopediska bädden Orto från Biabed som fördelar hundens kroppsvikt jämnt och lindrar eventuell muskelsmärta eller stelhet i leder. Den andra produkten som Svea vill rekommendera är Trixie Dog Activity Balansdyna som hjälper till att träna hundens balans och stärka muskler. Balansdynan passar både för rehab och i förebyggande syfte och man får även med ett häfte med smarta tips och tricks. Sist men inte minst kan det också vara en idé att ge din seniorhund olika tillskott. Till exempel kan man titta på Smart Pets gurkmeja som verkar antiinflammatoriskt och bidrar till friska leder och muskler. Vi rekommenderar också laxolja som tillskott, som exempelvis denna från Svenska Djurapoteket. Laxolja kan hjälpa till att upprätthålla normal hjärnfunktion och även verka positivt för den äldre hundens leder. Och varför inte komplettera med godiset True Hemp Treat Hip & Joint som innehåller grönläppad mussla för lederna och slinker lätt ner, även för de mest skeptiska hundarna.